heter den. Så utanför Wild Wild West Casinot, som är alltså en del av Bally's. Här bakom har vi en liten övergång till Caesars från Bally's. Jag tänkte att det var ganska coolt gjort här, så att vi skulle ta gå in i detta hållet. Jag har inte gått här innan, men jag hoppas att det går att komma in här till hygieneventet också. Det har så byggt en liten western park här, jag vet inte om ni hör mig helt nu. Det är vattenfall som ni såg här som byggt i alla fall. Här kommer vi in. Där uppe är mot Caesars. Jag tror jag känner igen mig i alla fall. Det har en jävla massa slottmaskiner i alla fall. Spelar countrymusik. Jag vet inte om man kan få fram det ur videon, men det är grymt jävla stort i alla fall. Högt i taket är det också. Jag var inne i Caesars gård, där hade de till och med ett tak som ser ut som en himmel. Det var en annorlunda upplevelse, men amerikanerna gillar att göra sånt. Då har vi någon matbuffé här också. Lite mer slottmaskiner. Jag är dock lite osäker på vad vi ska. Vi tar och går detta hållet. Det är då lätt att gå vilse här i alla fall. Allting ser på sig bara likadant ut. Det är slottmaskiner. Den märker vi nog snart. Här bara ska vi nu gå.